Hej och välkomna till en ny vlogg. Och vi inleder denna vlogg med en härlig nyhet till hemmet. En ny matta från Layered och det känns helt fantastiskt. Det här kom lite spontant, den här nya mattan. För det vi ska byta ut här hemma, det är den här mattan som är under vardagsrumsdelen liksom. Den är jättefin, sån vanlig fluffig vit sak, men vi vill ha mer färg här, för här är det färg, där är det färg. Vi känner liksom det är något som är tråkigt här, och det som ska göra att det inte är så tråkigt längre, det ligger i detta långa paket. Nu har vi bestämt oss för att nu har vi rött och lila längst in. Och har bestämt, och sen är det gult utåt. Men vi har ju en gul puff där som är senapsgul. Så tänker vi att då måste vi den stå på dem. Så det här, nu får vi vända på hela mattan. Men hur läcker är den inte? Johan, är du nöjd? Jag är så nöjd. Oj, hur mysigt att ligga på den här nu. Nu får det inte vara någon hund som kommer och kissar på det här. Det är ju sånt här. The queen of every fucking day. I know that I can be your savior. Okej, okay, nu är vi klara på väg upp här. Vi ska plåta den här mattan. Det är ett samarbete med Layered. Den här mattan är. Så de ska få lite goa bilder. Nu hoppas jag bara att det blir fint. Men det ser magiskt ut än så länge. Men älskling, testa och ställ den, det rosa ansiktet där på istället. Så ska vi se här. Nej, den är för liten kanske där på. Man skulle kunna ställa lite tidningar där på. Ja, jag tänkte det också. Ja, flytta tillbaka den här. Den var rätt fin här. Ja. Nej, men alltså nu blev det ju som en liten karamell. Karamell är ett helt fantastiskt ord. New day, och jag har inlett som varje dag nu, så har jag satt mig, är vi tjej på en annan sida, jag brukar sätta mig i fåtöljen. Det är ännu en corona jobbdag och jag ska snart göra mig lite fin, för att jag blir så trött om jag sitter så här hela dagarna. När man bara känner att vet, så här, sätter på sig mjukiskläderna, inget smink. Där man måste piffa upp sig lite tycker jag. Så nu sitter jag i möte med mina kollegor i datorn. Och pratar om Curate. Och för er som har missat mitt nya bolag så har jag lagt en länk nedan. Så ni kan läsa mer. För det är en produkt som alla ni kommer älska att använda. Men hur som helst, nu ska jag sitta och glo på min nya matta. Samt som jag sitter i möte så fortsätter vi dagen. Var är vi nu, Johan? I Södertälje. Och då får man inte prata här. Får man det? Vi är i Södertälje och ska hämta vår nya leksak. Vår lilla sommaräventyrsleksak.
Det är nämligen så att jag kommer i sommar att få testa Skådas nya bil. Så jag och Johan kommer liksom köra roadtrip i Sverige med Skåda. Det kommer bli helt fantastiskt. Så nu har vi faktiskt åkt ut med Veronica som jobbar på Skåda. Vi har tagit varsin ut i Södertälje, där vart deras kontor ligger. Har beställt varsin kaffe och står nu och väntar här på avtalet som skrivs. Men här har vi bilverkstan och mig och kopp kaffe. Town, here we are. Filip Evelin. Filip. Här inne bor våra kompisar i en lägenhet där inne. Och som de nyligen faktiskt flyttade till. Och nu ska vi upp till vänster så kommer vi till mamma. Det kommer de ju. Nej men vi pratar precis som er på YouTube. Hallå Buster. Hej Buster. Hej. Hallå Buster. Buster. Hon sa att jag också var brun. Nej. Du är ju smink på det, eller? Lite. Oj, kolla här vad snyggt då. Så är det upp. Detaljer. Min nya Skoda. Så läckert. Snacka om branding på hög nivå. Nu ska pappa komma och kommentera bilen. Hallå pappen. Och så kommer han bli livrädd när han ser att jag har kameran, så kommer han gömma sig. Vad tycks om blå faran då? Ja. Fixi fix. Det blev typ in ut sprut här hemma i Linken. Så jag har varit hemma i en dag, bara ätit, njutit och hängt med familjen och nu ska vi dra till landet. Så att alla bilar är packade. Pappa är redo. Nu försvann han, där är han. Och bilen är packad, vår lilla pärla är packad. Och nu ska jag hämta upp min andra syster med pojkvän för att dra mot myspåsk på landet. Tack! Tack, då kör vi! Alla redo för... Hallå pappa! Gentleman. Så, jag är i. Ska Johan också in här? Och då är det så att för att komma ut till vårt landställe så måste man ta båt ut. Och då är det den här gamla skruttbåten. Tänk att alltid akten måste vara utåt. Ja, det är så kaotiskt. Men, de ska vi nu frakta för att den motorn inte går på. Vi andra sitter i en fungerande båt. Och det är väldigt mycket panik. Då fraktar vi er då. Hej hej. En update här, nu har det bara blivit lite hoppigt här sen vi kom till landet. För att det har varit, jag vet inte, upp och ner kan man säga. Men hur som helst, jag står här och precis lagat lite mat. Haft lite möten trots detta dåliga nätverk. Och grabbarna. Arbetsledaren, vad är ni håller på med? Johan. Är du arbetsledare?
Men jag ska visa. Här inne är mamma och pappas hus. Där borta bor Vickan och Vincent. Där har vi byggfrådet, dasset, en vanlig toalett. Och sen har vi vin ut mot havet. Framsidan som också är supermysig. Inte lika mycket, länge sol bara. Och här inne bor jag och Johan i det här huset. Och sen ska vi se, vi har ju så fantastisk, fantastisk miljö. Alla ni som är västkustare som sitter och tittar här. Glöm det, glöm det. Östkusten är också himla trevligt. Lite mer barr. Vilket jag tycker osar lite mer skogsmulle, vildmarksliv. Kolla så mysigt vi har här bakom. Hur som helst så har vi där nere bryggan. Nu är det inte så mycket båtar där i på grund av att det inte är sommar. Vi ska elda den där ikväll. Och där ute är vi Hajön som vi brukar fiska ifrån. Romantic. Och man kan bada ifrån. Efter allt slavarbete så har vi nu förberett en liten picknick, så vi tänkte att vi ska tända eld på den här skiten där nere. Ta ett glas, käka lite chips. Ska du ta vinet eller ska du ta korgen? Jag ska ta det fina. Du ska tänka, okej. Okay. Mamma har gått ner. Vad sa du? Mamma har gått ner. Nej, hon kommer. Men nu är det picknick. Nu är det picknick. Chips, öl, vin. Wow. Ja. Det är så mycket lyx. Familjen lyx. Skål. Eld och slit. Skål pappa. Pappa skål. Det är så mycket lyx. Men det är picknickor. Åh, det är så mycket. Det är så mullvadigt så att... Tror vi att vi är någon friluftsfamilj? Vi tror ju det. Och så kommer de där. Så kommer de. Vi är den minst friluftsfamiljen som finns. Det är värt det. Det luktar inget på andra. Det är ingenting här. Idag så är det, bjuds det på krispigt fläsk med ris som vi inte har på landet, som vi precis upptäckte som att Johan inte kan skriva inköpslista. Så det blir med risottoris, kokt sallad med någon asiatisk sås, hosinsås och vårlök. Och det första vi gör är att strimla ner de här till hälften av den här och mjöla in dem i potatismjöl. Men jag gör min egna hoisin eller hoisin eller vad man vill kalla den här såsen. Jag gör en egen sån som vi sen ska lägga över våra friterade små krispiga grisbitar som vi har friterat. Så! Ska vi köra all sås eller? Vem är som går nattvakt? Banden, ja,
va? Ja. Har du vakten mellan 3 och 4? Om jag får lite frisk luft? Ja. Ja. Är du happy med det här? Vad sa du? Är du happy med det här? Ja, typ. Hur känner du? Så där så när man har friterat det goda fläsket. Och sen strösslar vi över lite sånt där. Gött. Någon som kommer på... Familjen, är ni taggade på lite mat? Salladen klar? Kokt sallad. Åh, jag ser vad vi har mixat här. Nej, men vi kan väl bara säga att den här vloggen är på G att ta slut nu. Men jag tänkte att ni bara, jag ville säga hej då på ett allra finaste sätt. Johan har tvingat ut mig här på en picknick ute i skärgården. Oj. Men då lockar ju han, hur är det du lockar mig för att jag ska gå med på någonting till slut? Det är bra content. Ja, och det är det. Så att han fick rätt. Vi ska grilla lite. Jag ska få fyr på den här lilla elden vi har påbörjat. Sen ska vi grilla lite körv. Lite körv och sista kvällen här på landet. Sen åker jag till stan. Så nästa vlogg så kommer ni få hänga med mig när jag träffar Stina Stinsa på Instagram. Hon är superproffs på meditation, yoga och kommer ge sina bästa tips för att liksom hitta ett lugn och en harmoni nu hemma under corona. Och så har hon även lanserat en superspännande varumärket Hello Mantel. Så att vi kommer bjuda på lite mocktails i nästa vlogg. Men då blir det lite mer recept och yogatips. Och jag är fruktansvärt dålig på yoga och meditation. Så det kommer bli en riktigt spännande och troligtvis, förhoppningsvis rolig video. Vi ses nästa vecka, hörni. Nu ska det grillas korv här.